Välkomna allihopa till en ny episod av Vägen till Cristiano Ronaldo. Och som ni ser här, vi börjar episoden med mina squad battle rewards. Jag försöker spela det här bakom kameran då, för det är ändå mot datorn så det spelar ingen roll. Jag får lite coins och jag får en del packs som jag tycker att vi ska öppna här. Och tyvärr är min packlock inte den bästa. Så ja, vi får inte de absolut bästa spelare liksom. Tyvärr så är det ingen som kan ens adderas in i vårat Serie A-lag som vi har byggt. Så det är väldigt tråkigt. Men det är bara att fortsätta, det är som det är. Och vi kämpar på. Men jag tänkte att jag läste lite era kommentarer. Jag var väldigt glad att ni skriver kommentarer och tips på hur jag ska förbättras för att försöka få fler vinster i Division 3. Så kom ihåg, lämna kommentarer. Jag läser alltid alla era kommentarer och jag svarar alltid på dem. Så bara skriv någonting om det är något ni märker att det här borde jag göra. Eller om ni har något bra förslag som ni tycker att jag borde ta till. För att försöka få till lite vinster. Vi har ju problem i Division 3. Så jag lyssnade till era kommentarer och skaffade in Immobile här. Jag har alltid velat testa honom också, men jag hade inte fått riktigt chansen och visste inte i vilken formation. Men efter den förra episoden, så när det inte gick så bra, så tänkte jag nej, vi måste göra någonting. Så vi köper in Immobile och så ska vi se och testa honom tillsammans med Zlatan i den här första matchen som vi går in i och spelar i Division 3. Och vi ser ett fint samarbete mellan Immobile och Zlatan. Jag måste säga, Immobile, han är en av de riktigt vassaste anfallarna jag har spelat med. Alltså Zlatan är riktigt vass där, men Immobile, han har ju också det här pacen som gör honom extremt bra. Och det är väldigt viktigt egentligen för en anfallare att vara ändå ganska så snabb. Så det är lite tråkigt att Zlatan har lite för låg pace. Men annars, en mot målvakten, det är liksom, känns inte som om någon slår Zlatan. Det som vi ser här, vi bara kollar på hur Acerbi, eller Acerbi, jag vet inte hur man uttalar hans namn. Han är så dålig försvarare, alltså jag styrde inte honom och han gick in mot Cuadrado. Jag förstår inte vad han gör, öppnar upp en hel lucka. Och det gör att han egentligen bara springer förbi och gör det väldigt enkelt här. Och det står 2-2 64 minuten och återigen det är Williams där som förstör för mig. Och de förstör mitt liv med sina pacyga anfallare och spelare. Men vi har Immobile här, springer riktigt fint här. Fin one touch, tar honom framför målvakten och så sätter han dit den. 83 minuten, vem annan än Immobile som sätter det vinnande målet för denna matchen. 4-3 vinner vi, och vilken match det var. 83 minuten, och vilken start det är för Immobile i det här laget i Division 3. Vi hoppar in mot i nästa match och vi ser här återigen folk med sina riktigt snabba spelare. Och vi har väldigt svårt med snabba spelare när vår backlinje inte är så bra. Och i den här matchen så försvarade jag riktigt bra i första halvväg. Det var en del chanser, men inte så mycket. Och jag minns inte här. Och just det, Buffon gjorde en fin räddning. Men vi ser, vi är inne i 44 minuten. Det är inte knappt någonting som hände i första halvlek. Sen 52 minuten i andra halvlek. Alltså han spelar igenom mig hur lätt som helst. 2 eller 3 passningar förbi hela mitt lag. Och sen, ja, så var han förbi. Och här var han förbi mig också. Och jag tänkte jag måste kapa honom. Så jag brydde mig inte om jag skulle få rött kort. Manolas får det gula kortet. Ja, det var riktigt dumt beslut egentligen av domaren. Men han håller oss vid liv, men det hjälper oss ändå inte för han är så himla snabb. Och ja, min backlinje är under all kritik. Alltså jag menar, kom igen, vi sätter mål, eller vi släpper in mål från vilken hörna som helst. Alltså liksom, han är så bra, jag vet inte, han spelar för bra för vår backlinje helt enkelt. Även här har vi en chans med Immobile där jag ville att han skulle skjuta med sin höger och finessa runt målvakten, men det blev ju inte av, så det var ju tråkigt. Så vi förlorade denna matchen och vi sjunker återigen i Division 3 och det är väldigt, väldigt tråkigt. Vi försöker hålla oss vid liv där. Jag gjorde någon squad building challenge och det sista som vi ser innan vi går in i live commentary är den här pack opening. Så åter till Christian med live commentary. Välkomna allihopa till episod 5 av Vägen till Cristiano Ronaldo. Det här är alltså serien där jag försöker att samla till Cristiano Ronaldo. Och ni ser, vi har inte jättemycket coins. Jag håller på att trada lite, så det är därför det inte finns en del coins där. Och sen så har jag bytt ut hela min backlinje som ni såg, för att försöka få den här flashback Khedira. Gillar fortfarande inte min backlinje och målvakt tyvärr. De här är inte bra, dessa tre spelare, så de står på tur, de ska bytas ut. Då ska vi se vem vi har att göra med här i första episoden, eller i första matchen. Och det är ett helt okej lag. Jag känner inte till alla spelare där, men det ser väldigt mycket pace ut där på toppen. Kom igen nu Immobile. Immobile, Zlatan.
Det är den nya nu. Åh, om han är onside så är det redan ett mål. Åh, vilken räddning. Och den går in. Är han onside? Och det är han. Yes, 1-0. Vilken bra start vi har just nu. Fy vad nice. Bra jobbat Dybala. Hans målvakt räddade nästan den. Vilken bra målvakt ändå. Alla, var är mina CDMs? Ingen av dem vill att komma tillbaka än. Hallå, nej. Inget sånt här. Skojar du, vad enkelt. Hallå. Nej. Vilken bra. Bra försvarat. I got this. Åh, nej. För mycket pace. Åh, fäll honom. Oh my days, det är mål. Åh, tack och lov. Det var inte ett bra avslut från honom. Nej, han stack. Räknas det som en vinst? Jag hoppas inte att det är sån konstig hackgrej att vi inte får vinsten. Då blir jag sur. Hur ser det ut här? Okej, vi får poäng. Varför ändras inte hans skill rating? Okej. Ah, ja, min gick upp i alla fall. Det är det viktigaste. Tack för den. Det tackar vi för. Jag bara kör på nästa. Ska vi se vad vi har att göra här. Och ja, det var en speciell hybrid där. Immobile! Åh, come on! Åh, vad dåligt avslut. Riktigt dåligt avslut. Skojar du med mig? Ah, come on. Vi behöver mer vinster. Åh, hallå! Skjut! Vänta! Bollen är i spel. Hallå, jag kom ju förbi där med Ibra. Han bara blockade mig. Hur är det möjligt? Det där hade aldrig hänt i verkligheten. Han hade försvinn. Han får öppna upp en jättelucka. Nej, snälla! Asså! Manolas, bra där. Riktigt bra. Men skojar du? Ah, helt oförtjänat. Åh, nej. Inte igen. Hallå, det är ju någon. Men det... Hur kan den studsa så? Hur kan den bara studsa till folk? Fattar inte. Studsa aldrig till mig. Hallå, jag kan inte få mig en Golan. EA. Ja, jag har ingen CDM. Tack EA. Ni låter mig inte välja Nainggolan. Varför är det så svårt att få den spelaren som man vill spela med? Och det är inte att jag trycker på knappen. Jag använder höger spak till och med. Kom igen nu, kom igen. Vi måste lugna ner oss. Förstår inte varför jag har så problem att bygga upp ett anfall. Alltså, det är helt otroligt. Vad svårt det är att passa. Hur har folk så enkelt att passa igenom mig? Men titta, den bara studsar. Hur kan den studsa? Vi provar att köra 4-2-3-1. Se om det kommer hjälpa. Ja, ah, men du skojar. För det första, hur gjorde han inte mål i Immobile? För det andra, varför får inte jag lite tur att det studsar till min Zlatan? Zlatan! Ja, ah, men det går inte. Ej, han tar ut sin målvakt. Eller det såg ut så. Åh, ah, nej. Ja, ah, jag passar honom. Ah! Vilken glidtackling! Jag vet inte hur jag gjorde det där. Come on, vi behöver lite mål. Vi behöver lite confidence. Men hur kunde det där gå in? Alltså, nej, ibland skjuter jag och så vet jag att den borde inte komma in. Och så ibland skjuter man och så ska den gå in och så går den inte in. det här var ett av dem som jag tänker bara, nah, hur gick den in? I don't know. Oh my days, han dödar mig. Vad ska man säga, ha? Oh, hjälp mig, jag kan inte spela. Jag fattar inte. Och nu håller vi på att sjunka i division 3. Det är inte bra, det är inte bra. Okej, vet ni vad? Jag ska prova att göra ett byte. Eftersom jag har ett motto. Man ska inte byta ett vinnande koncept. Vi hade en episod där vi vann alla våra matcher. Och vi höll på att förlora matchen när jag tog in en särskild spelare. Det var egentligen Khedira. Han som är så bra. Men nu ska jag göra så att jag tar in Vidal. För när vi hade Vidal och Nainggolan här. Då spelade de riktigt, riktigt bra. Och vi kunde vinna alla våra matcher. Så nu ska vi göra ett försök. Vi gör ett experiment. Så länge Vidal är inne och vi vinner.
så kommer vi att köra med Vidal. Alltså, även om Khedira är 1000 gånger bättre än som CDM, av någon anledning, när jag har Vidal så vinner jag. Jag har aldrig förlorat med Vidal online. Vi testar den här teorin. Och så ser vi om vi kan spela med Vidal. Och han har ju ett riktigt, riktigt, riktigt bra lag. Massa pace på kanten i anfallet. Oh my days, det här blir bara jobbigt att försvara. Vidal, rör bollen snälla. Yes, så kom igen nu Vidal, gör någonting. Dina fina fötter. Khedira har inte liknande fötter. Khedira är mer fet, tjockis. En pansarvagn i mittfältet. Kan vi göra ett försök? Ja, men nej. Fick det med hans höger fot, det vill jag inte med Dybala. Ska vi se om vi kan få en nick? Oj, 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 utav första ledningen. Och det är Vidal, jag lovar, det är Vidal. Jag vet inte vad Vidal gör, men på planen han gör någonting så att det blir ett mål. Kom igen nu, snälla Vidal, lyckoskärmen. Vidal gör något. I need you. Vidal, nej, nej, nej. ni är Bertens träff, så fattig ni är. Jag hatar mitt backlinje. Det här går i mitten. Nej. Vår glädje var väldigt kortvarig. Varför är det så himla svårt? Hallå, ni får berätta till mig, vilken division spelar ni på? Är det svårt i er division också? Men sluta, gör så fattiga misstag. Nej, inget, oh my days, det är helt otroligt. Var inte det jag gjorde? Immobile, snälla, din komma, men skojar du? Vill man inte bara gråta efter det här? För det första, Immobile ska göra 100% göra mål, skojar du? Titta, alltså mina CDM, jag lägger dem... Jag fattar inte varför de inte funkar. Varför funkar inte CDM på detta spel? Titta, alltså man lägger till dem stay back while attacking. Det är ingen som stannar tillbaka. Det är ingen som går tillbaka. Det är ingen som försvarar av CDM. Men varför är det så dumt? Vad har man CDM för? Nej. Är det mål? Ja, det är mål. Tack för den, Jack. Tack för den. Jag spelar inte bara mot en spelare. Jag spelar mot hela EA, känns det som. Alltså, nej. Hjälp mig. I den här tidpunkten spelar liksom ingen... Alltså, varför är jag så dålig? Det måste vara jag. Jag är sämst. Vi kör ett långskott här. Men du skojar alltid. Jag spelade så himla lugnt det där. Och det funkade. 79 minuten. Han kommer bara passa här bak. Titta. Kolla in det här, idioten! Men det är helt otroligt att jag bryter bollen så står min egen Zlatan i vägen. Den här matchen har varit så himla EA's. Går ifrån. Aldrig att jag spelar tyvärr Vidal. Inte för att jag har något emot dig, men du är inte Sami Khedira flashback, kan jag ju säga redan nu. Nej, jag tror det får räcka nu med facecam. Jag kommer spela säkert några matcher under veckan utan facecam, men vi säger hejdå till Vidal. Och så måste vi fixa en ordentlig backlinje. Vi måste göra det. Vi förlorar för mycket poäng. Men över till Christian utan facecam när det väl spelas. Så vi tackar för lite live commentary och vi kommer tillbaka med lite post commentary, och jag tänkte ge mitt lag en chans att försöka se om det kanske så att vi hade bara lite otur, vi kanske mötte lite för svåra motståndare, jag vet inte. Så vi hoppar in i nästa match i division 3. Det har inte gått så jättebra för oss tyvärr, men vi kan redan se att han har redan startat med ett mål som han sätter det enkelt, och jag förstår inte hur Manolas inte kan knuffa Zaha från den bollen. Och han lyckas springa nästan typ runt Manolas och så gör han enkelt mål. Och det står redan 3-0, 52 minuten. Han gör ett väldigt bra jobb med Rashford här. Jag förstår inte hur jag blir liksom bortfintad av det, men det blir jag. Och sen har vi ett mål här av Acerbi och som tyvärr inte har varit jättestabil för mig. Så jag gillar inte honom som en mittback alltså. Vi försöker kriga här, vi är i straffområdet. Får iväg ett skott här som studsar på försvararen och det går in.
kryper igenom målvakten och det blir 4-2. Men det blir väldigt kortvarigt för att han köttar mig igen med ännu ett mål. Zlatan går in för kung och fosterland och vinner den bollen och Immobile sätter dit den bollen hur enkelt som helst. Men tre mål kunde inte hjälpa oss, för han gjorde tyvärr fem. Och vi bara sjunker i division 3, vilket är väldigt tråkigt. Så jag tänker, nej, vi går in återigen i nästa match, så får vi se om vi kan kanske vinna mot den här spelaren som hade Neymar och Mbappé. Och vi börjar starkt. Vi har 1-0, 15 minuten. Jag känner att jag spelar väldigt bra i alla fall i den här matchen. Och att den här spelaren inte kanske var den absolut bästa. Jag gick med ett skott här med Immobile, inte för att jag trodde att jag skulle göra mål, men för att det kanske skulle studsa eller någon retur så till mig. Men ett framspel från Zlatan till Immobile, och det är väldigt enkelt 2-0 för oss, och det är redan andra halvlek. Och jag känner att jag har hela matchen, jag har försvarat bra, när jag har haft ett enda skott på mål. Och ni ser, det bara höjdpunkter från min sida. Sen spelar han en fin boll till, är det Paulinho som jag trodde skulle göra mål, men det gjorde han inte. Men han kommer tillbaka här med Dalglish, tror han heter. Och det står 2-1. Jag gör fint spel här till Cuadrado. Jag vet inte varför jag skjuter där. Återigen, jag får lite panik. Kanske ska jag skjuta och testa. Hoppas min tur, om det skulle ge mig någonting. Men kan vi bara kolla på det här? Vad är det Asser vi gör och öppnar upp? Återigen, det är han som öppnar upp. Låter motståndaren springa. Och så sätter han dit mål. Han gör 2-2. De sista 15 minuterna av matchen. Och det är så himla välförtjänt. Han fick, eller icke välförtjänt, för han fick två skott på mål. Och jag tänkte, nej, det här är, nu får det vara nog. Så jag började sälja mina spelare och även Royce. Vi hade lite packs här. Jag tror jag har fått det från Squad Building Challenges. Och från några andra ställen, jag vet inte. Men vi öppnar upp dem här. Så jag tänkte, nej men vi måste göra någonting. Det handlar inte om att skaffa bra anfallare. Jag har Dybala ändå på toppen, Zlatan, Mertens och Immobile. Det behövs inte. Jag kan ju inte försvara. Min backlinje är under all kritik. Tyvärr, jag har inte den bästa målvakten heller. Vi måste försöka få tillbaka någon form av backlinje som vi hade förut när vi vann alla våra matcher i division 3. Vi hade en stabil backlinje som ingen gick igenom. Vi kallades bussen. Och det är det som är min plan till i alla fall nästa episod. Vi ska försöka få in de här coinsen. Jag ska sälja Immobile, jag ska sälja Royce som ni såg där. Och vi ska skaffa en stabil backlinje och målvakt. Och sen ska det inte ske några dumma misstag. Och vi ska försöka få till vinster i division 3. Jag hoppas vi syns där. Ha det gött allihopa.